och allt. Det finns ju det på hemsidan. Det finns ju jättemycket på. Så är det bort när ni är här idag. Så måste jag få en läck mot en platt ett. Så har vi ju någon gång. Allting, ja, det är så pedagogiskt och snyggt. Det är nästan så jag känner att det bara drar på. Ja,